Du får... Ja, du får börja här. Ja. Och så. Yes, du kan... Så får du böj handleden direkt, tror jag. Och så provar du bryt. Bra. Igen. Bra. Satan, du kan ju. Och igen, bra. Just så. Bra. Yes, bryt full. Vi kör först några. Så du håller in mot allt, sen kan jag säga till den. Kroppen då? Ja. Och så drar armen rygg. Drar rygg. Nej, så går du fram. Håll ut. Drar ryggen. Drar armen. Skruv med. Nej, nu var handleden. Okej, skruv med. Hopp på med kroppen. Just. Nu är det på. Nu är det på. Ja, nu fick jag hoppa. Ja, bra. Byt. Du släpper inte den där satans handleden mitt. Släpp. Du tar mig om jag... Yes. Something.